köpt något? Kan ni undra ni vad det är för något? Jag har köpt en Xbox. Så ni kan se här, Xbox One S. Vi ska göra en liten unboxing om den här. Så jag ska bara hämta en sax. Isak, du kan göra lite. Det fanns en sax här. Tur. Så han har en sax nu. Dags att öppna den här Xboxen allihopa. Vi köpte den här idag på Netonet. Så det här kommer bli roligt. Så där, en öppen. Och sen tror jag det är här på den här sidan också. Nu åker den ut. Den börjar komma ut nu. Så jag ska väl försöka inte öppna den här så hårt. För att jag nu ska den gå sönder. Och jag ska väl spara den här kartongen också. Jag ska vara försiktig. Det här kan man dra. Jag tror att det är omöjligt att få av den. Du kan öppna den här. Nej. Vi måste få av det här ändå. Annars kommer det inte ut. Alltså den där tejpen sitter så hårt fast. Det gick sönder. Vi får väl klura lite mer, men vi håller i alla fall på att öppna nu. Ja. Lämna en like just nu. Jag måste faktiskt klippa igenom kartongen. Och ring på ringklockan. Lämna en like om ni tycker att det här är lite sad. Om ni tycker att det är lite tråkigt. Att jag behöver... Oj. Att jag behöver ta sönder den. Ja. Lämna en like om ni tycker att det här inte är så att det här är tråkigt, att kartongen gick sönder lite. Lämna en like. Så. Okej, den är alltså här i. Sen om ni ser så kan ni se här. Vi fick av det här. Vi ska öppna den där. Alla redo nu. Okej, Xbox. Här är min nya Xbox. Alltså den är jättesnygg. Okej. Okay. Alltså, jag kan inte berätta. Alltså, ni måste kolla själva. Alla kommer väl kunna gissa färgen. Gissa färgen hörni. Ja. Här har vi lite grejer. Men jag håller på att öppna här. Här har vi lite spelkoder. De måste vi spara. Här är det. Men ni får inte se vilken färg. Ni ser inte nu. Men kan ni gissa? Gissa färgen. Eller vit. Skriv i kommentarsfältet. Är det här någon spel? Nej, det här är... Här är instruktionen. Det här måste vi ha typ här. Det är ganska så viktigt. Men... Tror ni? Men ni kommer snart få se. När Alexander... Sen är det här. Ja, det är det där kan vi leka med. Okej. Okay. Ja. Är ni redo för att upptäcka färgen? My hat. Som mesta Xboxar så är den här färg. Vänta lite. Vilka färg? Så är den här Xboxen i färgen vit. Ja, om ni alltså är vit så har ni rätt. Svart. Tyvärr så var det vit. Jag har också en vit. Här har vi kabeln. Den här passar faktiskt inte på min TV. Men vi ska ha den på TV:n som är här kvar. Så den här kabeln är till Xboxen. Och här har vi kontrollen. En ny kontroll. En ny kontroll. Alexander, wow. Du har ju redan dekorerat din kontroll. Splittrande Neo här. Kommer Smilla, hon vill också vara med på unboxingen. Här är alla viktiga grejer. Allt som är viktigt det här. Mina, säg hej. Nej, vi leker med din. Okej, det här är också ganska så viktigt. Hur man sätter igång den. Så allt det här spar vi. Men det är typ allt för den här videon. Vi ska testa den lite. Vänta! Det bästa med man får med batterien. Jag vet. Vad tur! Vi fick med batterien till kontrollen alltså. Tack till Microsoft för att de ger batterierna med. Det är väldigt roligt. Okej. Här, vi ska sätta in batterierna. Jag kastar bort.
Jag tror den ska sitta in det här hållet. Smil, gå och visa dig. Gå och visa dig. Där är Smilla, vår nya katt. Ja. För hejdå. Grace är ju död. Det är ganska så tråkigt. Där var svan. Så kan jag stack honom bara. Okej, okay. Hon är vid några saker. Ingenting mer. Hon är vid tjocksoffan. Inte så mycket mer. Så, snygga tröj. Har ni sett alla som gillar Ninjago? Ni kanske inte riktigt ser, men jag har i alla fall Lloyd-strumpor från Lego Ninjago. Okej, nu kommer jag sätta tillbaka det här på kartongen. Så Isak, du kan få prata lite med dem medan jag håller på att göra det här och sätter in den här i mitt rum. Okej, så den här men rör inte de här. Du kan prata om dina Ninjago-strumpor. Alltså, Ninjago-strumpor fick jag jul. Och så fick jag lite mer saker. Jag fick Lego Ninjago. Och så har jag byggt klart alla mina Lego-saker som jag fick i jul. Men och på julen så fick jag även ett Lego-set som var en rymdbil. Men Alexander fick en vattenrobot. Men jag fick vattenroboten och han fick rymdbilen. Så vi switchade. Nu kommer jag tillbaks. Okej, så nu när vi har Xboxen så ska vi försöka fixa Xboxen till TV:n. Vi har inte ens startat den här. Här är kontrollen. Och vi har inte startat Xboxen. Om man startar Xboxen så startas kontrollen. Så ni kan se här. Den här sladden sätter man in i väggen. Nu sitter man in i TV:n från Xboxen. Och jag såg faktiskt på en video på någon som satt ihop en PlayStation 4 till en Xbox till en annan Xbox till en annan Xbox och sen in i TV:n. Men oh nu ska vi bara städa upp lite av det här skräpet som katterna kanske gillar. Vi har lite instruktioner där. Ni kan se Microsoft är inte sponsrad. Fast här finns det lite grejer. Och där har de här fallat. Det här kan vi bygga med. Ja, det här är jag... som högtalare. Vänta, ser ni min telefon? Eskin, ta en telefon. Hallå. Kan jag höra? Det här är klockan och högt i de här. Kan ni höra? Det här är min telefon. Ring, ring! Hejsan, vem är det? Åh, hej. Hej, det är jag, Easy. Åh, hej, Isak. Vad ska du göra idag då? Har du på att jag spela in en video? Jag ska installera en Xbox i en TV som är mitt här. Åh, jag ser Xbox-grejer. Vänta, är du i samma rum som mig? Ja. Han har prank-callat mig! Ja! Okej. Det är inte ens vår riktiga mobil. Det här är inte ens vår riktiga mobil. Men vi har riktiga mobiler. Ja, vi har riktiga mobiler. Fast det här är inte riktiga mobiler. I väg med dem. Okej, sådär. Jag tror jag ska försöka här. Först, vi måste göra väldigt försiktigt så vi inte råkar klippa sönder sladden här. Okej, men Isak, jag håller i alla fall på att öppna här. Sådär, nu är kabeln öppen, en av de kablarna. Peppa, kan du komma hit en liten stund? Nej, men kan du hjälpa till att ta allt skräp? Det finns mycket skräp. Ja, från kartongen. De har lite skräp. Speciellt skräpet från... Mycket skräp. Speciellt skräpet härifrån, det här. Ja, det är bra så inte katterna börjar äta på det. Ja. Smart. Men så, nu ska vi koppla in det här i TV:n. Så. Dags att... Vart är spelen då sen? Det är de här koderna. Vadå, fick man inte med skivor eller? Nej, jag tror det bara är koderna. Okej. Okay. Så vi måste skriva in koderna till spelen. Nu flyttar vi dem. Visst var det en skivspelare med? Nu flyttar vi Xboxen, vi kan ha den typ här. Och vi kanske inte vill se när den... Okej. Okay. Vill ni se vart den är? Okej, okay. Den är... Jag hoppas att ni kan se den, men där är den.
Så nu sätter jag er uppe på den så kan ni se typ hur, vad vi gör här. Men videon är 10 minuter. Jag tror att vi ska sluta videon nu. Jag har ingen aning, fast om ni gillar den, droppa en like och prenumerera, ringa din klocka om ni inte har gjort det. Så ska vi klura lite på det här. Jag kan inte äta för. Hej då! Isak, säg hej då! Hej!